Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra någonting aschill. Vi ska nämligen göra en un-get ready with me. Jag ska alltså ta bort mitt smink. Och produkterna som jag kommer använda idag är saker som jag verkligen tycker om. Men jag testar givetvis ganska mycket mer där inne. Jag kommer inte gå så jättedjupt in på hudvårdsrutinen idag. För idag ska vi nämligen prata om någonting helt annat. Om ni såg min senaste vlogg så vet ni att jag och Fredrik har börjat titta på lägenhet. Och jag kan meddela om att jag och Fredrik har köpt oss en lägenhet, en trea i Kalmar. Woo! Jag börjar här nu, det här är Löwengrips cleansing oil. Helt fantastisk. Jag visste inte riktigt hur jag skulle berätta det här, men jag är tvungen att berätta det för det kommer hända så himla snart. Vi får tillgång redan i slutet av mars, vilket betyder att det är typ en månad iväg innan vi ska flytta. Dock har ju vi uppsägningstid på den här lägenheten, så det kanske inte blir så, ta lite till, det kanske inte blir så att vi flyttar samma sekund, för att det beror lite på hur vi vill göra med att måla om och lite så. Den här lägenheten är en trea, perfekt för mig, Fredrik, hunden och mitt jobb, och jag är så glad. Ni som har varit med länge vet ju att jag och Fredrik brukade bo i Kalmar tidigare. Jag är uppvuxen utanför Kalmar. Fredrik har bott en stor del av sitt liv i Kalmar, i och med att han har pluggat sin sjöfartsutbildning på Sjöfartshögskolan, eller då Linnéuniversitetet, i Kalmar. Och det är också så vi träffades för 8 år sedan. Och för 3 år sedan så tog vi vårt pick och pack och flyttade till Göteborg. Vi har ett förstahandskontrakt på en tvåa som vi har älskat på alla sätt och vis. Men när jag gick hem från jobb, och det här blev mitt heltidsjobb, i maj förra året, så tog det ganska kort tid när vi insåg att det här går liksom inte längre. Nu tar jag bara en sån här blöt pad som ni vet att jag gillar. Bara ta lite från händerna först. Det här är alltså från Brushworks. Jag länkar alla produkter där nere om ni är nyfikna på någonting, eftersom jag inte kommer prata så mycket om dem. Då flyttade jag och Fredrik i alla fall till Göteborg. Vi trivdes jättebra, vi har trivs jättebra. Men när jag då gick hem från jobbet så blev det helt plötsligt ohållbart att bo så här som vi gör. Och det har ju varit ohållbart för ganska många, förstår jag, som har jobbat hemma på grund av pandemin och så. Men det blev liksom lite extra jobbigt när jag såg upp mig och började jobba heltid hemma, eftersom jag filmar och sånt, det måste vara tyst när jag filmar och sådär. Så vår lilla lägenhet, som egentligen då inte är superliten, verkligen en problematik när man är 2 personer. Och vad gjorde vi då? Jo, vi började då söka såklart jättemycket lägenheter. Nu kör jag facial cleanser från Löwengrip. Givetvis då så började vi har sökt massor utav lägenheter. Alltså vi snackar hundratals. Vi har sökt här i Göteborg, vi har sökt utanför Göteborg, vi har sökt i Stockholm, för att jag som jobbar med det jag gör, det är klart att det är ganska logiskt, skulle funka ganska bra för oss att flytta till Stockholm. Fredrik var helt game på det. Men vi har inte fått några. Eller så har vi fått mindre eller dyrare eller sämre lägenheter som inte liksom har varit aktuella. Hela grejen är att vi behöver ytterligare ett rum. Nu kommer jag bara gå till badrummet jättesnabbt och blöta min Foreo med rengöringen och tvätta lite till. Så, nu har jag tvättat bort allting. Jag vill bara säga det, men undrar vad jag hade på ögonen, så har jag Gloss Gods senaste ögonskuggspalett på mig. Och den videon på hur jag gjorde ögonskuggslucken kommer komma på min Instagram i veckan. Och den här paletten är lika fin som Gloss Gods andra. Och det här är deras Gloss Dogs, så de kommer skänka all vinst, all varenda krona vinst av den här, till ett ändamål för djur. Väldigt, väldigt fint initiativ. Nu är jag ren och fin. Men jag ska säga det i alla fall, jag vet inte vad jag avslutade precis, men vi har sökt otroligt mycket och inte fått någonting. Och vi har inte, realistiskt, vi har gjort allting, vi har räknat på det, vi har försökt och så, att köpa en bostad i Stockholm eller Göteborg kommer att ta flera år till. Även om vi har varit duktiga på att spara och sådär, vi har helt enkelt inte tillräckligt mycket pengar för att köpa en bostad i en storstad. Och Kalmar är ju, som ni vet, en ganska liten stad, men ändå, det har ju blivit mer av en storstad senaste, sen jag var ung liksom, sen jag var tonåring, så har det blivit mer av en storstad. Men det är ju fortfarande inte det, så priserna är ju helt annorlunda. Vi får en lägenhet där för samma sak som vi behöver handpenningen till här, förstår du vad jag menar?
Så det är verkligen en stor grej. Jag kör lite ansiktsvatten nu. Det här är Hydra Reduce, återfuktande. Och jag kör direkt i handen och smackar på. Jag brukar ta ganska mycket, jag låter det sjunka in lite grann. Men som ni förstår då så började vi titta egentligen ganska nyligen. Fredrik och jag började ha de här diskussionerna ganska seriöst i, när vi var på Zanzibar. Och hade tid att reflektera och önska och vad ska vi göra med våra liv när vi var på Zanzibar. Och nu låter jag bara sjunka in lite grann innan jag går in på nästa steg. Och vi bestämde oss ganska nyligen, veckor, någon månad på sin höjd, att det vi vill ha ut utav livet behöver vi inte ha i en storstad. Vi har jättemycket vänner och familj och sådär på östkusten och vi tänkte fuck it, vi kör väl. Så nu har vi bestämt oss för att titta på en lägenhet i Kalmar och jag hade tänkt att ta med er på hela det här steget. Som ni vet redan i alltså den vloggen som ni fick, så hade jag absolut inte tänkt att vi skulle buda på en lägenhet ens den dagen. Men här är vi lite mer än en vecka senare och vi har köpt en lägenhet, motherfuckers. Alltså, vi har alltså köpt en trea i Kalmar. Och jag är orimligt glad över detta. Nu ska jag ta den här förresten. Det här är Fermented Mushroom Hydrating Essence från Skin Treat. Och det är jättemånga som har sagt att det är en dupe för Vegan Kombucha Tea Essence, som ni vet är min favorit. Och jag tycker att den är väldigt bra. Jag vet inte om jag tycker att det är en dupe, men jag återkommer mer. Jag tycker om den här jättemycket. Jag vet bara inte om jag tycker att det är en dupe. Men jag återkommer igen om några veckor så kan vi prata. Men ni ser att den är ganska tjock i konsistensen. Den ser ut som någonting helt annat. Och den här brukar jag ta ut ganska mycket och sen så går jag i lager. Så att jag tar inte ut riktigt allt det där på samma gång, utan jag tar lite grann, låter det sjunka in. Och sen så tar jag det sista. Så vi har så köpt en lägenhet och jag vet inte vad mer jag ska säga. Anledningen till att jag gör den här videon är att, som ni kanske kommer förstå nu, så kommer det behöva bli lite ändringar på min kanal närmaste månaderna. Jag skulle säga, det kommer vara normalt någon vecka till och sen så kommer det vara kanske 5-6 veckor där det kommer bli lite annorlunda. Och det betyder vloggar, det betyder, alltså jag ska försöka lägga upp lika mycket content precis som vanligt. Men det kommer inte kunna bli lika mycket renodlade tutorials, utan det kommer bli mer typ som sagt vloggar livsstil. Och det vill jag verkligen poängtera, att det är bara tillfälligt. Jag vet att det är jättemånga av er som älskar livsstil och vloggar och så, men mina kanaler kommer alltid huvudsakligen att vara om skönhet, smink i alla steg. Och jag älskar det, det är det jag brinner för, det är det jag vill jobba med. Men med det sagt så vet jag att ni jättegärna vill följa med på hela flyttgrejen. Så jag ska försöka flyttvlogga så mycket som jag kan och vill. Jag kommer ha ganska mycket min familj som hjälper till och så. Och de vill inte alltid vara med. Så att det är inte alltid säkert att det kommer bli så smidigt alla gånger. Men ni ska få följa med. Och ni älskade ju när jag och Fredrik vloggade från Zanzibar. Den kärleken är liksom, det var så roligt att kunna dela det med er. Och jag hoppas att ni kommer tycka att det här är lika kul att jag delar med mig av. Så att jag hoppas att ni har någon typ av förståelse för det. Men som sagt, det är några veckor bort. Vi får tillgång i slutet av mars. Och jag vet inte exakt, vi har inte bestämt exakt vilka datum som vi kommer, själva flyttlasset kommer att gå. Jag kör serum nu i alla fall när det här har sjunkit in ganska mycket. När man lägger så här många tjocka lager, flera stycken, så låt dem sjunka in lite grann emellanåt. Men det behöver absolut inte vara torrt. Alltså, ni vet ju att jag älskar lövgrip. Ja, men i den vloggen nu så var det ju lövgrip. Alltså, jag älskar ju det. Jag är så glad att jag fått göra samarbete med dem. Och den här Clean & Calm-serien är ju fantastisk. Det här är facial serumet. Och det är lite av ett oljigare serum. Jag tar på den sida och flyttar över sen. Som jag tycker super mycket om. Och jag, nu när jag har så många lager av saker så jobbar jag inte in det för mycket. Så det är egentligen det jag vill så här verkligen berätta för er. Det ska bli jättetråkigt att lämna mina vänner. Det ska bli jättetråkigt. Allt som har med det att göra. Framförallt ska det bli fruktansvärt att åka ifrån och flytta ifrån min systerdotter Moa. Ni som hänger med mig på Instagram mycket och så vet att jag är otroligt nära med min syster som bor här. De bor i Uddevalla, så det är en timme lite drygt med tåg. Och de har ju två barn, men äldsta är ju Moa, som jag har en väldigt fin connection med, skulle jag säga. Och hon blir ju då ganska långt bort. Med det sagt så börjar ju hon är 7 år nu. Snart kan hon börja åka tåget och sådär själv.
Och jag kommer ju såklart åka på och besöka dem massor. Det är ju fördel med att jobba med det som jag gör. Att jag kan åka i veckor och du vet sådär. Så att jag är inte orolig, men det känns jättejobbigt. Med det sagt så har jag ju min andra syster med två stycken syskonbarn på den sidan. Alltså på östkusten. Så att jag måste ju säga att jag är ju lika ledsen som jag är över att flytta från Moa och Freja. Lika glad är jag ju att flytta nära Olle och Ella. Jag säger alltid Olla för det blir fel med Ella och Olle. Men som de heter då. Och nu tar jag min nattmask och jag tar ganska mycket nu. För det är en stund innan jag ska gå och lägga mig. Så det här är Paula's Choice Hydrating Treatment Mask. En av mina absoluta favoriter. Och skulle jag gå och lagt mig snart, då hade jag tagit ett mindre lager. Men nu har det tid att sjunka in. Så ni hör ju då, jag är väldigt glad och väldigt nervös och det ska bli väldigt kul. Det ska också bli väldigt tungt måste jag säga. Innan denna flytt om en månad så ska jag också hinna med åka. Vi har ju bokat en resa till London. Jag och lite tjejkompisar som jag tänkte att ni skulle få följa med på. Om jag orkar och så ska jag vlogga även då. I planen. Så jag återkommer om det. Blir det inte så kommer ni få vlogga mycket framöver. Så önska all typ av content ni vill se. Vill ni se när jag plockar ihop lådorna, vill ni se bara själva flytten, vill ni se när jag plockar upp saker, vill ni se mig organisera, inreda, berätta jättegärna. Och hoppas att ni är taggade på att följa med på det här, för det ska bli superkul. Och det var egentligen allting som jag ville berätta i den här videon. Men jag kan inte förstå att det här har skett så himla fort. Det ska bli jättekul att åka hem igen, flytta hem, för Kalmar är ju ändå hemma för mig. Mest hemma än vad jag någonsin har liksom varit hemma någon annanstans. Och det ska bli väldigt kul. Så får vi se hur länge vi, om vi permanent hamnar i Kalmar, om vi till slut kommer flytta tillbaka till Göteborg, flytta till Stockholm. I do not know, det kan inte jag berätta er. Just nu så är bara det faktum att vi kommer ha en lägenhet som är rimligare att bo i. Vi kommer ha ett stort, fint kök. Jag kommer kunna ha allt det här som jag sitter och filmar med mina grejer och så, kommer liksom kunna vara bakom en stängd dörr. Jag tror inte man kan förstå det förrän man har bott litet och jobbat med någonting som tar den här typen av platsen och energin i ett hem. Så hoppas att ni är taggade. Alla produkter som jag använder, jag länkar dem här nedanför om ni undrar någonting. Undrar ni någonting specifikt om några steg eller så, skriv det här nere. Jag ska absolut hålla ett extra kik nere på kommentarsfältet. Så hoppas att ni är taggade som sagt att följa med. I'm very excited. Så syns vi igen snart.